Ja, varmt välkomna till Stora Aktiedagen i Stockholm. Jag heter Bengt Söderberg och är moderator. Jag kommer att leda frågesessionen efter presentationen. Då kan ni som sitter här i salen ställa frågor till föredragshållaren. Men nu överlämnar vi ordet till Torbjörn Sjöström, VD för Novus Group. Välkommen. Tack så mycket. Det här verkar bättre om jag står. Den var på. Ja, Novus. Känd från TV. Jag tänkte börja här, även om det kanske låter lite långt bort från aktierna. Men det är bra att prata om vad vi håller på med. Och liksom vi levererar undersökningar. Men vad är egentligen det? Jo, det är en metod och en process att få kunskap. Och det är två delar. Det första är datainsamling. Allt ser oftast coolare ut på TV, apropå TV. Men vi måste samla in den data som behövs. Och sen nästa steg är faktiskt där analys av den information vi har fått in. Analysen går ju också ut på att få ta fram vad som är relevant och vad som är irrelevant. Det är inte bara att göra ett Excel-ark. Utan det gäller ju att kunna förklara vad den här informationen vi har fått in faktiskt betyder. Så att det är de grejerna vi jobbar med. Jag hittade det här citatet från Gallup förra året. Det var George Gallup som byggde upp modellerna som faktiskt alla seriösa undersökningsföretag baserade det på. Det var på 40-talet, så det var ganska länge sedan. Men det är ingen som har kommit på något bättre sätt. Men det intressanta är ju här den här demokratiska dimensionen i det. Att utan undersökningar så kan vem som helst få för sig lite vad som helst och faktiskt hävda att det är sanningen. Och med tanke på den situation vi har idag där man pratar om liksom faktaresistens eller fake news, så är det otroligt viktigt att förstå inte bara det politiska perspektivet utan även för alla företag och vad som är på riktigt eller vad som bara är uppretade trådar på internet. För det kan väldigt lätt tolkas som att det är sanningen. Det är politiken som driver intresset och kännedomen framförallt för det vi gör. Så de flesta som hör ordet Novus tänker nog på Sveriges Television eller kanske på Sveriges Radio. Och den väljarbarometern vi publicerar i SVT en gång i månaden. Det är också det som skapar bilden av vad vi faktiskt gör. Det är liksom både en fördel och en nackdel, för man kan också tro att vi bara håller på med politik. Jag kommer visa det på nästa bild att det är det det gör vi inte. Men sen är det också så att vi har en otrolig räckvidd. Men här var när jag tittade i april, jag hann inte göra om det inför den här sessionen. Men då hade vi 43,3 miljoner svenska läsare på en månad. Det låter ju ganska många. Men det innebär att vi har nått varenda svensk drygt 4 gånger. Det är ju helt otroligt. Annonsvärde är någonting som de här mediebyråerna brukar hålla på och prata om. Och det var 22 miljoner i annonsvärde. Det var inte för oss, utan det var för våra kunder. Alltså våra kunder når ut med sin kunskap och fakta som är baserat på Novus-undersökningar på ett enormt sätt. Men vi jobbar med ganska mycket grejer. Jag tänker inte läsa upp alla de här sakerna. Men det som är så fascinerande med det vi gör, i och med att vi jobbar med kunskap om det mänskliga beteendet och det kollektiva mänskliga beteendet, så har vi ett helhetsperspektiv inom de flesta frågorna. Vi jobbar med företagstjänster inom företag, offentlig sektor, media, samhälle, opinion, politik och ideella organisationer. Vi är inne i nästan alla typer av frågor man kan tänka sig. Mycket ser inte ni som inte har beställt någonting, utan då ser man bara politikdelen. Men det vi faktiskt jobbar med är en stor del i den strategiska utvecklingen, att kunna tala om hur stor en marknad är eller hur liten den är. Tala om varför man inte vill köpa och så vidare. Vi har ungefär 1000 undersökningar om året. Och frågan som alla våra kunder faktiskt vill ha, men de inte kom på att ställa, det är hur. Hur får vi fler kunder? Hur får vi fler väljare? Hur vänder vi en negativ utveckling? Men hur är faktiskt bara en temperaturmätare? Det känns som att det gick sönder där. Det är egentligen, förlåt, för det var inte alls. Vad är den man kommer till oss med sen? Nu slant jag på knappen så jag kom av mig. För när man funderar på hur man ska få kunder så går man kanske till undersökningsföretag och frågar om vi vill veta vad folk tycker.
För man begriper inte att man kan fråga oss om huret. Men vad är bara en temperaturmätare? Vad konstaterar bara ett läge som det här är idag? Det säger ingenting om varför det är som det är. För det är nämligen nästa fråga som man bör ställa sig för att komma till det här huret. Varför har vi den nivån vi har idag? Det är där vår riktiga styrka kommer fram. Det är där det börjar också bli ett affärsvärde i det vi gör. Där man inte bara fastnar vid att vi vill veta att det är, vad var det då, 8 grader ute. Utan varför? Ja, men det håller på att bli vinter. Det är en ganska dåligt exempel inser jag just nu. Men målet är ju hur. Hur får du varmare ute? Ja, men då får du nog flytta till ett varmare land just nu. Det är inte samma dumma exempel. Men grejen är ju den att vi kan, om man förstår vad, man vet vad, man förstår varför, så får man ledtrådar i hur man faktiskt kan förändra situationen. Och huret för våra kunder är oftast, hur får jag fler kunder? Hur får jag en starkare affär? Det kan ju också vara hur man får fler väljare, men det är ett ganska liten del i vår affär. De här siffrorna är alltid öppna för diskussion, men den siffran vi brukar höra är att det är 2 miljarder som marknaden är i Sverige. Det är då datainsamling och sen nästa steget där vi lägger mer och mer tid på analys och förädling. Men det som vi ser mer där det faktiskt finns ett värde, särskilt när allting går snabbare, särskilt på grund av digitaliseringen och att det är en allmänt hög nivå av förvirring just nu, är att det är kunskap, råd och förklaring som faktiskt är det riktiga affärsvärdet. Data, om man bara tittar på data, det finns ju mycket data som helst. Men det är nästan ingen som begriper vad det faktiskt säger. Du kan tro att Twitter säger allting, men du har ingen aning egentligen. Du har bara bestämt dig för att det här var en fin stapel och en fin graf som jag faktiskt kan följa, men man vet inte om det säger någonting. Men att kunna visa att man har hela den här processen och kunna förklara för kunden vilken data och vilken analys och information som är värd någonting, det är där betalningsviljan finns. Konkurrenterna kan vara bra att nämna också. Det är en väldigt bråkig skara. Till exempel tror jag inte SIFO heter SIFO längre. De har nämligen uppköpta för tredje gången tror jag. Och hörde att de skulle leta Kantar även i Sverige. Jag hoppas lite på det, för då blir vi otroligt mycket starkare i vår varumärkeskännedom. Ipsos, SCB, Demoskop och så vidare. Det finns väldigt många undersökningsföretag, men det vi ser är att vi flyttar fram våra positioner ganska kraftigt. Men det finns också en massa gör-det-självare som tror att det här är ganska enkelt, för man tror att vi bara jobbar med datainsamling. Att vi inte förklarar det mänskliga beteendet, och det är en enorm skillnad. Det är jättelätt att ge en procentsats. Men att förklara varför, när, vad den är och tala om hur man ska få den att gå till en nivå till en annan, alltså en marknadsandel, det är svårt. Vi har en väldigt hög kännedom. När jag kollade förra året så var och frågade om vilket undersökningsföretag känner du igen, då ringde vi inte från Novus, kan det vara viktigt att påpeka. Vi ringde inte från ett känt undersökningsföretag överhuvudtaget, för det hade blivit lite skevt. Men då var det Novus den som kom upp bland var tionde svensk spontant. Vi har också en väldigt hög trovärdighet. Det är en orsak till varför vi får jobba på SVT, men det förstärker också vår trovärdighet för att vi jobbar med SVT. För vi jobbar faktiskt inte med att försöka få så kvällstidningsaktiga undersökningar som möjligt i det offentliga rummet. Vi har inga PR-byråer liknande som har ett ägarintresse i det vi gör. Om inte de har köpt några enstaka aktier, men det tror jag är ganska otroligt. Några andra av våra konkurrenter jobbar faktiskt väldigt systematiskt med att ha ett gemensamt ägarskap i ett PR-byrå och undersökningsföretag. Och då kan man helt plötsligt knappt veta om man har en oberoende information om hur situationen ser ut idag. För att PR-intresset kan driva och visa hur bra kampanjen faktiskt har gjorts. Vi har också track record också. Vi var faktiskt närmast, ja, i alla tre EU-val var vi närmast. Om det närmast är relevant eller inte kan man läsa om på min blogg. Men det är ändå det enda måttet vi har. För det förutsätter nämligen att folk inte har ändrats de sista dagarna. Så att vi förutsäger inte framtiden. Vi talar om hur den är idag. Just det. Vi jobbar med Hans Rosling också. Ända sedan han började med sitt projekt om kunskapsspridning. Och tyvärr tills han dog. Men vi fortsätter med Gapmind även efteråt. Och ett citat, han var väldigt duktig på stat också, men han sa, jag har nog underskattat Novus
varumärke. Nämner man Novus för politiker så vattnas det i munnen på dem. Och det är väl just det att vi kommer med unik kunskap som ingen annan har. Funderar man på vår roll i bransch, alltså i samhället, så är det vi som tar fram nästan all kunskap man tar för givet. Det är inte bara partisympatin om vad Socialdemokraterna har idag eller och liknande, utan det är nästan all information vi förlitar oss på idag är faktiskt baserad på statistiska undersökningar. SCB-haveriet, det var sannolikt det som fick gav eld på lågkonjunkturdiskussionen, och det var på grund av att man sparade på datainsamlingen. Alltså den här, om man börjar fundera på vår roll så kan man bli ganska rädd, men å andra sidan är det också väldigt stärkande när man vill göra allting rätt. Den där förstår jag inte varför jag hade. Vi struntar i den. Jo, nej, men det var ju visst. Nej, det var ju senaste kvartalet. Jag försöker ju förtränga det för senaste kvartalet, för det var så tråkigt. Men det är ganska otaktiskt också att ha att vi börjar faktiskt vårt kvartal med en semester. Ett tjänsteföretag som börjar sitt verksamhetsår med semester blir ganska dåliga siffror. Det blir ännu sämre om man anställer massa folk. Vilket vi faktiskt har gjort. För tanken är att vi ska fortsätta växa, för vår efterfrågan var enorm. Så vi jobbat stenhårt med att få ännu fler duktiga konsulter som vill jobba med oss. För att det är det som behövs. Det syns inte att vi ökat så många här, för att det är väl medelantalet anställda. Men vi har väl 35 personer som går till jobbet varje dag just nu. Så att de här räknas ju på heltidsekvivalenter, och alla jobbar inte riktigt heltid. Och har inte jobbat ett helt år. Som sagt. Med andra ord, vi gör nästan aldrig vinst. Det här är förlusten. Den ser för jävligt ut. Ser ni? Herregud. Och omsättningen var också lite lägre det här efter ett valår än varit tidigare. Och det finns någon form av cykler här om man vill titta på det också, med tanke på att här har vi förra valet. Där var senaste valet och valet innan dess, sen så var det förlust. Vi ökade omsättningen, vi ökade också förlusten på grund av att vår största kostnad är lön. Men jag får inte säga mer om hur det kommer gå framåt, så att det är bara konstatera att kvartalet såg skitdåligt ut. Precis. Den trenden som är i världen och samhället just nu är att man jobbar stenhårt på att samla in gratis och enkel data med så lite inblandning som möjligt överhuvudtaget. För här kan du växa globalt, och du behöver inte ha de här jobbiga människorna heller. Vilket gör att det ser jättebra ut utifrån en framtidsförväntan. Men det är inte det kunderna vill ha. Kunderna jobbar stenhårt nu på att försöka anställa egna analytiker, och det är jättesvårt. Hade vi kunnat anställa fler hade vi gjort det. Vi har ett jätteproblem att hitta de här riktigt duktiga konsulterna som faktiskt kan förstå vad en siffra säger om mänskligt beteende. Det är inte jättelätt. Man ska kunna matte och psykologi. Men det är här vi jobbar. Vi jobbar med det här också, för att är datat dåligt, då kan man inte lita på analysen. Då kan man inte göra en pålitlig analys, menar jag. Så att vi måste ju se till att vi kan lita på den informationen vi har, avfärda otillförlitlig data, men det är här som vi tillväxer. Och det gör inte våra konkurrenter, för det här funkar inte i en global koncernstruktur, för det här blir ganska det blir jättejobbigt att anställa en massa folk. Men Indien och Kina kan bli spännande här. Kina har mycket data, vet ni, om allt. Men det här är mycket jobbigare. Och det är här vi ser tillväxten också. Och just för att vi levererar kunskap, vi levererar faktiskt inte siffror. Lite mitt mål internt också. Om man har frågan, jag fattar inte, då ska svaret vara Novus för att ta fram de här svaren. Jag förstår inte varför jag tappar kunder. Ja, men jag blir tvungen att kolla det här. Och då är det vi som kommer att ge svaret. Vi kommer inte ge den operativa lösningen hur man faktiskt praktiskt ska göra det. Det är en managementkonsult eller liknande, eller att du jobbar in-house. Men vi kan tala om ledtrådar hur man ska göra och vad det viktigaste punkten att börja gräva är. Som sagt, det kräver ju människor. Väldigt smarta människor. Han finns inte kvar i jordelivet. Men det är liksom det som är grejen, att vi måste faktiskt ha människor som förstår människor. Det var här jag sa alldeles nyss, så jag behöver inte säga det igen. Men vi kan vara bra att påpeka att vi faktiskt är ett samhälle som består av människor. Det är människor som kommer köpa produkterna som alla våra kunder
vill sälja. Det är människor som är navet i en demokrati och också i det här ekonomiska samhället. Även om det kan vara lite svårt att komma ihåg. Och tittar du i kort perspektiv kan du ignorera människan. Men ska du titta lite längre och bygga en långsiktig hållbar affär, då måste du faktiskt förstå mänskligt beteende. Sen är vi såklart så att vi har en massa väldigt bra verktyg för att göra det här, så att inte man ska behöva sitta med en räknesticka och försöka göra det hårda jobbet. Det var ju digitaliserade långt innan man begrep att det var ett ord. Men man får inte glömma bort att det är människorna som räknas. Det är det som är navet, för annars blir det jättesvårt att kunna förklara mänskligt beteende. Vi har testat AI och andra grejer. Än så länge funkar inte det, ger inte det någon hjälp till oss. Men vi önskar det kunde vara det, för då skulle vi kunna göra förädla ännu bättre i sista ledet. Och så här är några människor. Det saknas en foto på en i styrelsen. Men styrelsen består av Bertil Jakobsson. Han och jag har suttit sedan starten i styrelsen. Men när min far som grundade bolaget gick bort för 8 år sedan, då sitter jag kvar i styrelsen, men jag fick också hoppa in som vd. Vi har också behövt, om man sett den här bilden för ett halvår sedan, så var ledningen också 2 personer mindre. För vi måste försöka, vi håller på att bredda det här bolaget. Det är 3 till i styrelsen och 2 till i ledningsgruppen för att kunna klara av nästa steg för det här bolaget just nu. Och vi har också ganska intressant mix. Nu syns det ganska dåligt i och med att det var svart här, men Mikael Lén kanske ni vet vem det är. Handelsprofessor, men också forskare i bland annat Lycka. Han gör ju allt. Men för oss att kunna ha en professor på Handels i styrelsen är en otrolig styrka. Sen har vi 2 från näringslivet som precis kom in. Murat Gigit och Susanne Engel. Murat jobbar ju nu på Ångpanneföreningen och ska bygga upp ett affärsråd. Han var tidigare dess vd för Taxi Stockholm. Så en helt annan bransch. Susanne kommer från, hon var finanschef på Klarna och Nordea och nu jobbar på Intrum. Så också en helt annan värld. Men det var också för att kunna hitta en mix i det här bolaget som gör att vi faktiskt ska inte bara tro att vi håller på med politik och media, men också att vi faktiskt ska kunna komma starkare in i näringslivet. Det är ägare. Min far grundade bolaget. Sen ärvde min mor det. Och det bolaget heter Gallup Nordic. Det låter som det är kanske en konkurrent, men det är bara ett ägarbolag. Det finns en massa historiska förklaringar för att pappa drog igång Gallup i Sverige efter att det legat i träda i en 20-tal år. Men det är i sin tur ägare ALS som äger 61,44% av Novus. Och planen är inte att minska, vilket vissa kan tycka var tråkigt. Det finns för lite float har jag fått höra. Men syftet är också att det här är ett bolag där jag äter och sover och lever, att det här ska bli så bra det bara kan bli. Och det tror jag är viktigt i alla fall. Det finns, om bolag går dåligt mår jag dåligt. Det är både fysiskt och psykiskt. Det var det sista. Stort tack för en väldigt intressant presentation och du är välkommen över för lite frågor. Ska vi se. Jag tänkte en första fråga. Är det Sverigemarknaden som ni, är det bara den marknaden ni är aktiva på? Eller hur? Nej, vi är faktiskt aktiva i hela världen, men det är lite svårt att sälja direkt till USA till exempel. Så att vi utgår från nordiska marknaden. Vi är absolut starkast i Sverige där det är svenska bolag med kanske nordisk räckvidd. Men jag tror att vi har jobbat levererat undersökningar i 50 länder ungefär. Men däremot är ju där vi har styrkan, det är bra om det utgår från Sverige. Men sen att vi följer med vissa kunder ut så att de faktiskt får det helhetsperspektivet från oss. Okej, just det. Ursäkta. Och om man tittar på konkurrenssituationen, du visade några era konkurrenter. Var ligger ni storleksmässigt jämfört med konkurrenterna? Ja, vi är kanske en... Men av den lista jag hade där så var vi 3:e störst. Okay. En anledning till varför vi inte är riktigt lika stora är att vi inte har en egen telefoncentral. Det drar väldigt mycket anställda och det drar väldigt mycket omsättning. Men inte jättemycket fokus på affären. Så att
Det finns ett antal leverantörer i Sverige som faktiskt är bra på telefonundersökningar som inte kanske prispressar och hittar på frågor, utan man ser det som en central affär och det är de jobbar vi med. Så vi har två eller tre aktörer som vi ställer mot varandra för att säkerställa att vi har absolut bästa kvalitet. Men då behöver vi inte heller vara lika stora. Okay. Så hur arbetar ni praktiskt innan ni ska göra en undersökning? Kan du beskriva det typisk kund? Den typiska eller den enklaste att förklara kanske är där man ser att en kund har ett problem med tillväxt eller liknande med sin affär och behöver förstå hur kunder eller marknad ser ut. Och oftast blir det då en diskussion, ja, men man kanske vill veta, men hur får jag fler kunder? Och blir det första diskussionen med marknaden ser ut. Och där har vi oftast jobbat med den marknaden redan. Så vi kan bolla, vi behöver inte ta de här mest simpla, enkla frågorna, utan vi kan gå in ganska snabbt på de viktiga frågorna för den branschen. Är det byggbranschen så kan det vara vissa saker till exempel. Är det vård en annan och så vidare. Sen börjar man bolla vilken typ av frågor. Det tar faktiskt längst tid att få fram vilka frågor som ska ställas. Efter det så kör man igång. Det tar ungefär 1-2 veckor att få in svaren och kunna leverera en första information till kunden. Sen kan det avslutas med någon form av workshop. Det kan också vara så att man inser att man behöver gå lite mer på djupet i vissa saker. Och då kan man sätta sig i fokusgrupper eller göra djupintervjuer för att förstå lite mer vad det är som ligger där. Den delen kan också ligga först ibland. Det beror lite på kundens investeringsvilja faktiskt. För att nästan alltid brukar det leda till ovärderlig kunskap, men man kan se det som en kostnad. Och arbetar ni med så att säga slumpmässiga urval eller såna här paneler eller? Ja, M2. Jag har skrivit väldigt många artiklar om det här. Men grejen är den att grunden i George Gallups modell är att man har ett slumpmässigt urval utifrån hela individen, alltså hela befolkningen. Sen behöver inte hela befolkningen vara alla svenskar, det kan också vara alla kunder eller potentiella kunder. Men det måste vara ett slumpmässigt urval. Det kan dock vara på webben. Så det här det börjar bli lite lurigt för att vi har vissa aktörer som försöker blanda ihop slumpmässigt urval med en analog telefon med en sån här som knappt finns längre för att försöka fördumma det vi gör. Men vi har slumpmässigt urval där vi gör webbundersökningar också. Men slumpen är helt avgörande. Släpper du den, då kan du inte tala om vad siffrorna faktiskt säger. Då finns det inga felmarginaler, det finns ingen säkerhet överhuvudtaget i om det här var rätt eller fel. Du nämnde även att det senaste kvartalet gick sämre då än förväntat. Mm. Hur har ni tänkt att vända den utvecklingen? Vad är strategin för det? Jobba hårdare. Det är ju det. Alltså, vi börjar fundera lite på faktiskt att SCB och den här, för vi märkte en omotiverbar seghet på marknaden. Det tog längre tid än vad det borde göra att få in affärerna. Det kom senare. Det var som just att vi såg att det var inte förrän i september som alla verkar komma tillbaka från semestern, vilket var lite motsägelsefullt. Om vi hade en lågkonjunktur och en hög arbetslöshet, då borde man inte ha en ganska väldigt lång semester i bemärkelsen semester. Men det här efter sommaren kom igång mycket, mycket senare och det led vi av i kvartalsrapporten. Så att vi fick väldigt mycket att göra i september, det kan jag väl säga. Sen får vi inte säga framåt, inser jag. Jag ska se om vi har några frågor ifrån publiken här. Inte nu. Nej. Jag tänkte, var ligger normala... För ni har ju anställt, om jag förstår, ni har anställt fler konsulter så ni kände att marknaden växte ändå, alltså totalt sett. Precis, det gör den. Och det har ju också att göra med att även om den här marknaden skulle krympa så är våra 50-60 miljoner i omsättning väldigt lite av de här 2 miljarderna. Nu är det många fler än de aktörerna jag hade på listan här som representerar de 2 miljarderna. Men vi såg en väldigt hög efterfrågan. Och samtidigt som vi då också måste vara väldigt... Hittar vi bra kompetens som faktiskt har de här parametrarna, svåra med att kunna förstå siffror och människor samtidigt. Och gärna också ha någon form av säljande gen, för att det här måste också... Vi måste förklara för våra kunder väldigt ofta varför de borde köpa av oss. Så att det är en ganska stor del i försäljnings... Det är inte så att folk kommer till oss och säger hej, vi vill gärna köpa. Vi måste till och med komma med idéerna och säga, men ni har missat någonting på den här marknaden. För vi ser det oftast innan kunden ens begriper att de ser det. För att vi gör så otroligt mycket.
Men och där finns det, där blev det så att vi fick anställa ganska många på väldigt kort tid, för vi hittade bra konsulter. Vi såg också att det fanns en potential, men det tar en det är en fördröjning innan en antal nyanställda faktiskt går upp och drar in till sin egen lön helt enkelt. Just det. Och hur ser er kundmix ut idag? Ni är mest kända från Sveriges Television, eller för allmänheten kanske, från Sveriges Television, men vilka olika segment har ni och hur ser det? Alltså, vi jobbar ju inom alla delar i privata näringslivet. Från bygg till FMCG, alltså matvarubutiker och hela vägen upp faktiskt. Jag tror 60% är privata näringslivet, 40% är politik och samhälle. Och samhälle här också är fackförbunden. Fackförbunden är väldigt stora hos oss också. De om något har också ett behov av att förstå både sina medlemmar, men också förstå de som inte är medlemmar och samhällsutvecklingen just nu. För fackförbunden har en väldigt stor utmaning. Så att det är en väldigt stor del av det vi gör ligger där. Men sen var det även också politiska partier. Vi jobbar med nästan alla politiska partier också. Så att det är nästan, jag tror att vi har 800 aktiva kunder om året. Så att det är många kunder blir det. Hur är det återkommande, får ni återkommande beställningar för kunder? Hur ser det ut typiskt? Jag har faktiskt inga siffror på det, men ofta så har vi väldigt lojala kunder, men de kanske inte, det blir inte så regelbundet. Den gamla skolan att göra undersökningar var att okej, nu gör vi en undersökning, årets undersökning, och så gör man den och så gör man den så här lång. För det var så man lärde sig av våra konkurrenter historiskt sett, för det var ganska stort och jobbigt att dra igång det här maskineriet. Men just nu, och där hoppas vi, och vi jobbar ganska mycket med att få det, men ni behöver inte göra en så lång. Ni kan göra en sån liten, och sen kanske ni gör en till, och sen gör en till, och så kan det där, så att ni bygger en förståelse. För förståelse är ju ingenting man bara, det är inte bara att läsa lexikonet. Utan man måste ju sitta och öva lite och fundera lite, och så flyttar man sig lite framåt. Men, så då historiskt sett så kanske vi hade kunder som köpte en undersökning om året. Men nu försöker vi då jobba mer, det kanske inte ens blir lika stort, men å andra sidan blir det mer värt. Och då kan vi få en snabbare rotation på återkommande kunder, om man säger så. Men och oftast tappar vi en kund, så kommer de oftast tillbaka lite senare om de inte har tappat tilltron till undersökningsbranschen på grund av någon annan. För att vi märker det, vi har väldigt lojala kunder. Okej. Och jag ska se om vi har någon till fråga från publiken här. Annars hade jag en, du nämnde nordiska marknaden. Just det. Ungefär, hur är fördelningen där i Norden? Alltså jag tror det är 90% Sverige eller svenska bolag som sen behöver göra undersökningar utanför. Så att det är i princip, vi utgår från de svenska bolagen och sen kanske vi följer med dem ut. Liksom. Men det stora pengar, och stora huvudaffären är ändå Sverige och kommer vara en bra stund till. Det är jobbigt att öppna nya marknader, men det är en väldigt bra marknad i Sverige. Och om du får, om allt skulle gå in ett plan, så här, hur ser du företaget om 5 år? Ja, målen. Ja, alltså vi bör ha fördubblat bolaget. Men huvudmålet är faktiskt att vi har satt en målsättning för några år sedan, och det var 10% vinstmarginal, vilket är ganska mjukt för många, men i undersökningsbranschen är det ganska aggressivt faktiskt. För det har liksom hamnat i en situation där man prispressar sig ner och försöker automatisera allting. Men vi har en bra process. Vi har lyckats väldigt bra på de här få åren vi har jobbat med det här, så att jag tror att vi kommer nog klara det. Okej. Och där är faktiskt vår tid slut. Jag får tacka så hemskt mycket för tack så mycket. Intressant presentation. Tack.